Toppen. Ja. Skal vi kjøre i Hei, gang, da? ja, hei Tom. Og vi får si til alle de som ikke har hørt den lille korte introen vår først, at velkommen til webinaret i dag. Det er da et samarbeid mellom Aksje Norge og Carnegie Fonder. Og med oss fra, jeg er usikker på hvor i Sverige du sitter faktisk. Men hvor sitter du, Tom? Jeg sitter i USA. Vi har mange innehav her, så jeg finnes faktisk i USA just nå, men det kommer funke. Oi. Oi, hjelp. Da er det tidlig på dagen for deg. Jajamensan, men det er ingen Så, problem. ok. Er det lov å spørre hva klokken er hos deg? Det er 6 timer tidligere enn hos dere. Oi, gud bevares. Ja, vet du hva, da er vi ekstremt takknemlige for å ha deg med her i dag. Og beklager så mye at det har blitt litt kluss med når vi skulle starte. Men tusen hjertelig takk for at du kommer. Du skal jo snakke om et veldig spennende tema som er for veldig mange nordmenn et ukjent tema. Du skal snakke om private equity, eller aksjer utenfor børs. Og min erfaring har jo vært at det har vært litt utilgjengelig. Men det vi håper nå da, er jo at du kan fortelle litt mer om hva dette er, og hvordan du investerer det. Du har jo laget en presentasjon her som du skal få lov å presentere. Og da er jo egentlig spørsmålet, skal vi kjøre på den opprinnelige planen hvor jeg lar deg være speaker Okay. og vise slide selv? Ja. Og så kan vi minne om at selvsagt, som alltid et webinar, vi må minne om at investeringer i aksjer og verdipapirer medfører risiko og fare for å redusere verdiene over tid, både på kort sikt og lang sikt, og at ja, det hele tatt er risikabelt å investere. Men det vet jo de fleste som lytter inn her, ser på dagens gjesteliste. Men det er i hvert fall greit å minnes om det. Og på slutten av webinaret, du holder på, hvor lenge tenker du å holde på å snakke litt, Tom? 15-20 minutter. Ja, ikke sant? Og etter det, så underveis så kan dere gjerne skrive spørsmål som vi da tar opp i plenum etterpå. Og dere som er med, er jo da anonyme. Så med det så skal jeg ta og gi deg skjermen, Tom, så du kan også vise din presentasjon. Og så trekker jeg meg litt tilbake. Og når vi nærmer oss slutten, så kommer jeg frem igjen i lyset, holdt jeg på å si, og vi stiller litt spørsmål. Så skal vi se her nå. Har du fått delt skjerm her? Skal vi se. Der deles skjermen din, Tom, så vær så god, da er ordet ditt. Toppen, vad trevligt. Då ska vi se lite grann om private equity. Först så har vi helt enkelt varför. Ja, det händer ju mycket utanför börsen. Det finns fler bolag utanför börsen med mycket tillväxt och värdeskapande. Det förväntas om man har med private equity i sina investeringar att det ökar avkastningen och ofta kan det också faktiskt sänka risken. Många har ju investerat länge i private equity av de stora investerarna. Den möjligheten finns också för fler. Jag måste tyvärr titta på den här presentationen. Kan du ta bort skärmdelningen, för jag måste faktiskt byta till en ännu bättre presentation. En sekund. Det skal vi gjøre. Vi får passe på at vi deler riktig, fordi du hadde jo en litt annen bilde som du sendte til meg. Hvis ikke så går det an at du ber meg om å bytte. Det er ikke verre enn det. Så tar jeg opp den presentasjonen du sendte meg. Ok, vi kan se. En sekund. Alldeles strax.
Ja, da skal vi bare vente vi litt grann, mens Tom finner riktig presentasjon som han skal presentere for oss i dag. Og der er du, vet du. Så da skal vi bytte det sånn at du får vist fram din skjerm. Sånn. Da skal du få trykke på en knapp som sier at du deler skjerm. Nu så. Så jag kommer från Carnegie Fonder som ju är en rätt stor aktör i Norden med över 80 miljarder i förvaltat kapital. Och vi har ju också en stark närvaro i Norge. Där vi märks lite grann när det frågas om hur det ska gå med aktier och investeringar i diverse sammanhang. Och själv så har jag hållit på med private equity i över 20 år, eller riskkapital. Det finns många sätt att beskriva det här. Jag hade bland annat hand om svenska branschen, Svenska riskkapitalföreningen, i mer än 10 år. Right. Private equity. Ja, det finns mycket avkastning att hämta här. Många spännande bolag som man vill få att förbättra vinsten och öka omsättningen. Och det blir också ofta en bra diversifiering att man sprider sina risker. Men mest handlar det ju ändå om avkastning. Riskkapitalbolagen med investeringarna gör mycket nytta. Förstås, det skapas jobb och så vidare. Men avkastningen ser vi här ett exempel på. Över 20 år. Man brukar ofta komma fram till att private equity ger 4, 5, kanske 6% bättre avkastning per år än börsen. Och i den här tidsperioden så var det just 5% högre avkastning för private equity i stort. Och längst till höger så ser vi avkastningen om man råkar hamna med de absolut duktigaste. Den bästa kvartilen, som man brukar säga, den bästa fjärdedelen. Och det leder till att många vill ha en hel del private equity i sina besparingar, i sina investeringar. Och de som är riktigt duktiga på det här, business school som förvaltar en del egna pengar, som Harvard och Yale, som ni ser här, så har de alltså 34 och 41% respektive investerat i private equity av sina tillgångar. Så att de har valt att ha en hyfsad andel inom det här tillgångsslaget. Och varför? Ja, vi såg avkastningen. Och det finns många, många studier som visar vad man egentligen gör och hur avkastningen skapas. Det här är en sammanställning som kommer en gång per år från Ernst & Young. Där man tittar på de viktiga faktorerna för den här överavkastningen. Och den största biten är att stötta organisk tillväxt. Management har ofta en hel del idéer om hur man kan växa. Och då behövs det någon ägare som är aktiv och som har finansiella muskler så att man kan åstadkomma det här. Tillväxten. Kostnadseffektivisering är också en del i det hela. Ofta om man köper ett bolag så finns det en del kostnader som man behöver se över innan man kan börja resan att växa. Och den tredje stora källan till överavkastning är att göra tilläggsförvärv. Köpa mindre företag som ofta då är billigare och så lägga in komplettera med. Right. Och listed private equity då? Varför det? Ja, det finns en hel del fördelar. Alltså att gå via börsen. Vi är ju då fullinvesterade. En vanlig privat private equity-fond som de stora institutionerna kan investera i, de börjar på noll. Men vi kommer ju alltid att vara fullinvesterade. Och eftersom det är aktier så kan vi ha en bra flexibilitet, ingen inlåsning, utan vi kan sälja våra aktier om till exempel en förvaltare inte sköter sig, inte levererar avkastning eller
byter strategi eller så vi blir lite avvaktande, då kan vi enkelt sälja. En annan fördel med att gå via börsen är att vi blir ju, det finns några olika typer av private equity-bolag. Bland annat så kan vi vara delägare i själva förvaltningsbolaget, själva fondbolaget. Och det blir mer värt ju mer pengar som kommer in, som de då reser nya fonder. Och det gör de. Vi kommer att komma till det. Men det flödar pengar in i private equity eftersom det har varit så god avkastning. Och det känns ofta svårt att hitta avkastning på andra ställen. Öppenhet, transparens och emellanåt kan det också vara lite lägre kostnader när vi väljer ett bolag. Och vi har hållit på sedan 2009 och det här är när vi jämför vår utveckling med vanliga globalfonder i Europa. Och då hamnar vi på 5-6-7% högre avkastning per år hittills. Det är vi stolta över. Det har fungerat bra. Så det här är lite om fonden då. Vi har ungefär 5 miljarder under förvaltning och brukar gå in i 35-40 innehav. Och det är ju daglig likviditet då. Runt 14% avkastning har det varit på sen start. Och vi vill helt enkelt hitta de absolut duktigaste private equity-bolagen globalt. Bra management. De ska ha starka track record. De ska ha levererat avkastning i decennier helst. I många år. Och sen tittar vi förstås på aktievärderingen. Om den ser attraktiv ut. Det finns tre huvudtyper av sådana här bolag. Det är direktinvesterare. Det kan vara som ett investmentbolag som Berkshire Hathaway, HG Capital. Man har ett antal innehav, ett antal bolag som man jobbar med och äger. Och sen kan det vara som jag nämnde tidigare, fondbolag. Det är till exempel KKR, Blackstone, EQT. Eller fond i fond eller fondportföljer. Det har vi ganska lite av, men det kan ibland vara intressant. Harbor West är ett sådant exempel. Right. Då går vi vidare lite grann och tittar på hur vi sprider riskerna. Här ser man vår fördelning då mellan de här tre typerna av riskkapitalbolag. Där vi har lite mer direktinvesterare och rätt mycket fondbolag också. Sen finns det olika utvecklingsskeden. Buyout, det är när man investerar i lite mer mogna företag. Där det finns kassaflöden och man har möjlighet att lägga på finansiering. För att få lite hävstång när det är så pass stabila, mogna företag. Det är den största biten. Sen har vi growth, alltså bolag som har kommit en bit på väg men kan utvecklas vidare. Det är en intressant grupp också och så har vi lite grann venture, alltså tidiga skeden. Sen blir det en hel del olika branscher, olika inriktningar om man går ännu lite djupare. Som vi har några exempel på här. Infrastruktur till exempel är något vi har ökat inom på senare år. Life science, alltså medicinområdet i stort. Och sen är det ju väldigt mycket bolag som på något vis drar nytta av ny teknik. Även om det är relativt mogna företag så vill man ha med möjligheterna som digitalisering gör att göra saker mer effektivt. Ja, det blir mycket Nordamerika och Europa. Och sen har vi lite Asien också. Vi ser här fördelningen på fondens valutaexponering. Dollar är den största valutan, alltså där vi har mest innehav, 43%. Det har varit väldigt positivt nu några år när dollarn har ökat.
Men vi har ju mindre dollarexponering än de flesta globalfonder. Vilket möjligen kan vara trevligt om dollarn viker tillbaka när marknaderna lugnar ner sig lite. Vi tycker det här är en ganska bra fördelning, en bra diversifiering att sprida riskerna. Exempel på några bolag där vi har då de stora fondbolagen som hållit på både 30 och 40 år som KKR och Blackstone. Apollo är också stora, väldigt duktiga. HG Capital i Europa. Berkshire Hathaway har vi med. Som är en lite annorlunda typ av riskkapitalinvesterare kanske. De har väldigt få personer som jobbar med investeringarna. Så på så vis blir det ett väldigt kostnadseffektivt företag och de har ju ett fantastiskt track record i över 50 år. Drygt 20% årlig avkastning i 56 år är det nu. Oakley i London, väldigt duktiga. Ja, det är en hyfsad mix. Sen har vi också då med här medicinområdet med HBM Healthcare. Så det är några exempel. Vi har lite mer detaljerad text. Den här presentationen kommer vi väl att skicka ut så ni kan läsa lite mer på egen hand. Men HG Capital, om man lägger ihop alla deras investeringar i bolag inom IT och mjukvara så blir det faktiskt motsvarar det näst största mjukvarubolaget i Europa. Så att det är storlek på det här. Och ett av många framgångsexempel är norska företaget Visma. Där de har varit med om att öka omsättningen, öka storleken på bolaget 24 gånger under sin ägartid. Det har gått väldigt, väldigt bra. Ett annat exempel, Eurazeo, finns i Frankrike. Men de har en ganska bra diversifiering på sin portfölj. Så att det är inte bara franska bolag utan det är relativt globalt. KKR, när vi skrev den här texten så låg de på 18,9 i årsavkastning som levereras till investerarna. De flesta då är privata fonder. Sedan starten 1976. Det är fantastiskt track record. De fortsätter att växa och leverera avkastning. Right. Och sen har vi en fond i fond också. Där de investerar alltså i ett antal venture och private equity-fonder. På så vis så blir det väldigt många underliggande företag. Och i princip alla sådana här succéer som man känner till finns med en liten, liten del i portföljen eller har funnits som Google och LinkedIn och så vidare. Dunkin' Donuts finns med också här. Inte så mycket IT, men det har gått bra. Många goda exempel. Så ja, lite om utvecklingen här då. Vi har 14,7% i avkastning per år på de senaste 10 åren. Vilket är nära 4 gånger pengarna. Så att nu har det ju gått ner en del så att vi är väl ner ungefär 17% i år. Så att trots det så ligger vi på 4 gånger pengarna på 10 år ungefär. Och det vi är särskilt stolta över är att vi har genom att vi sprider riskerna, diversifierar så har vi och hittat kvalitetsbolag tycker vi. Så har vi hållit nere risken väl. Vilket gör att den riskjusterade avkastningen är väldigt god. Och ett sätt att mäta det är genom Sharpe-kvoten. Där vi då ligger högre sedan starten.
världsindex och aktieindex. Många av aktieindexen, vi har inte med den norska här, men vi ligger högt jämfört med Norge också och jämfört med liknande fonder. Så att det brukar våra andelsägare uppskatta, att vi inte tappar allt för mycket när det är skakigt där ute. Ja, lite om utvecklingen i stort då. Det är stora flöden in i private equity, vilket gör att det är attraktivt att vara delägare i fondbolagen som tjänar pengar på två sätt. Dels genom att göra bra investeringar och få del av vinsterna, och dels genom avgifterna som de får genom att förvalta pengarna i fonderna då. Och ju mer pengar som flödar in, desto högre värde på fondbolaget. En intressant sak med private equity-bolagen är att de har ju alltid pengar, så att säga. De reser nya fonder om det behövs. Och har en vilja att investera mer när det är skakigt, när det är billigt. Och avyttra innehav i större utsträckning när det är börsen och marknaderna är på gott humör. Det märkte vi när covid kom, att de kunde passa på att investera en hel del till attraktiva värderingar. Och de bolagen ser vi nu har utvecklats väldigt väl. Vad gäller tillväxt och då även värdet förstås. Sen är det nu lite mer avvaktande, men det har ju blivit billigt igen när det är nervösa marknader. Så att det görs en del investeringar. Och man behöver ju inte sälja under en sån period då, utan man väljer normalt att avvakta med försäljningarna tills marknaderna är på lite mer normalt humör. Andra trender, att man tittar mycket på sådana här megatrender, vilka delar av ekonomin växer och så mycket fokus på teknik och digitalisering och sådant. Där det finns möjligheter att skapa lite extra värde. Bred diversifiering har jag nämnt några gånger redan. Värderingarna tycker man är rätt låga nu. De flesta har ju då jobbat med det här i ibland över 40 år och har varit med om många cykler, och det är skakigt och sen lite lugnare på marknaderna. Och många av våra innehav köper tillbaka egna aktier i rätt stor utsträckning nu. Eftersom de tycker att det är en intressant värdering helt enkelt på aktierna. De tycker många gånger att aktiemarknaden har reagerat, överreagerat. Nu vet ingen hur det går framåt, men det är ju definitivt billigare nu än för ett halvår sedan. Så det här är lite sammanfattning. Vi har inte pratat ESG, det är ju väldigt viktigt för oss som en stor aktör. Vi har en egen ESG-process då inom det här med hållbarhet och miljö. Där vi går igenom alla bolagen med ett hundratal olika faktorer som vi bedömer. För vi menar att om man är duktig på att se långsiktigt och se på hållbarheten, så kommer det leda till en bättre värdeökning på sikt. Så vi tycker vi har fått med oss de absolut ledande private equity-bolagen i portföljen. Ja, det är väl ungefär så. Ja, vi stannar där. Så bra. Så bra. Dette var kjempespennende og interessant å høre om. Litt sånn, også fordi jeg var litt usikker på hva du faktisk kom til å snakke om, så er det jo litt interessant også. Vi har jo bare minnet våre lyttere på at de har mulighet til å skrive inn spørsmål. Vi har fått noen spørsmål allerede, sikkert litt også fordi man har vært litt usikker på hva vi skulle ha som tema, Tom. Eller hvordan dere faktisk tenker, for ofte når man snakker om private equity, så snakker man jo om
unoterte selskaper, selskaper som ikke er listet. Og dere snakker jo her om selskaper som er notert på børsen. Du viste jo den ene siden din her med mange... komplisert, så våre innehav er jo på børsen, men de i sin tur investerer i de onoterte bolagene. Ja, ikke sant? Så det er nettopp det som jeg ønsket bare å få presisert, ja. At det er dere investerer i børsnoterte selskaper som investerer i unoterte selskaper. Ja. Just det. Og når du viste den... En effekt av det er jo at det blir veldig mange onoterte bolag underliggende som man indirekt då äger, vilket gör att det blir en väldig riskspridning jämfört med om man själv skulle gå in i några onoterade företag. Då kan ja. Risken ofta kännas väl hög. Ja. Och nettopp för det där går i börsnoterade sällskaper så snackade du nog om detta med likviditet. Att det är bra omsättning i dessa aktier och att hvis folk vill gå ut och in så är det ju inte som hvis du hade gått in i ett direkt ett onoterat sällskap så är du kanske stuck ett par år eller fem år. Ja, och mer där till. Och dessutom väljer vi ofta de lite större bolagen som där aktien har god likviditet, så att om det är besvärliga tider så har vi ändå möjlighet att sälja aktierna om vi skulle behöva. Så om vi har ungefär 5 miljarder under förvaltning så kan vi, om vi skulle behöva, sälja 4 av de 5 på några dagar. Mm. Men du sa att det hade runt alltså det har ju många där själv köper eller är ägare i då av dessa listade sällskapen som investerar i private equity. Men hur många sällskap tror du att det totalt är underliggande sällskap? Det är flera tusen bolag faktiskt. Ja, ja. Så det blir ju ett slags ikke et indeksfond, men ikke langt unna når du har denne brede globale spredningen. Ja, det kan man säga. Eller ikke globalt, men i hvert fall... Det blir lite likt et slags index. Men vi jämför ju oss, som jag visade på en bild, mot... Det finns index även inom private equity också, och de brukar vi då lyckas slå med lite högre avkastning, eftersom det ändå gäller att träffa rätt, att välja duktiga bolag. Ja, det var ju stora kända namn när jag hade på listan deras där. Så... Men vi har också fått ett spörsmål på hur ska man avväga PE i förhåll till risiko och förväntad avkastning? Så hur ska man... Ja. Hittills så har det gett 4-5-6% bättre än börsen per år, och det är ju helt fantastiskt egentligen, så men det har legat där sedan 1970-talet, så att och sen kan ju börsen gå lite sämre i vissa år, men på sikt så blir det ju bra. Jag tog med några bilder även på börsen och värderingarna i stort. Vi kanske ska titta på de tre bilderna också. Ja, gör det. Har du de hos dig eller ska jag ta... Ja, du kan slå upp dem om du vill, om du kan. Eller så har jag dem. De ligger efter, längst bak i presentationen. Du kan bara visa akkurat vilket du hade lyst att visa, så scrollar du nedover. Ja. Hvis du har det i presentasjonen din. Skal vi dele skjermen igjen da? Ja, du deler du. Jaha, all right. Ja. Så det er jo mye som påverkar aksjeverderingene, og det finns jo da saker som går å räkna på med hur ekonomin går og hur ränteutvecklingen er, og sen har vi det her hur nervösa investerarna er också. Her har vi en bild över att förväntningarna är ganska låga på ekonomiutvecklingen framåt, vilket ju är allmänt bekant. Men det är ju rätt intressant, för börsen handlar ju om att överträffa förväntningarna. Då går börsen upp. Och förväntningarna som jag ser det är väldigt låga. Här har vi ju... Ska vi se...
Her har du med inflasjonen. Ja. Inflasjonen som ju förhoppningsvis är lite tillfällig. Det är ju, har varit extrema förhållanden. Så jag har börjat se tecken på att en del priser har börjat gå ner. Råvaror till exempel och en del matpriser har gått ner, jag tror 6 månader i rad globalt och så vidare. Så att det här är en viktig faktor för stort. Men om vi tittar på nästa bild så är ju då värderingen på aktierna under historiskt snitt. Så att allt det här är ju reflekterat i aktiepriserna. Och när vi då jämför värderingen på aktier, man kan vända på det här P/E-talet, då får man en slags yield. Och där kan vi ju då se att aktier förväntas ge betydligt högre avkastning än räntor. Och så länge det är på det viset så brukar man tycka att aktier är intressant värderade för att investera i. Så den här kurvan, när man jämför aktievärderingarna och förväntar avkastning med räntor, är viktig. Det är väldigt många som lägger stor vikt vid detta. Nu är det ingen som vet hur det går framåt, som man måste ju påpeka, men det är ju betydligt trevligare nu vad gäller att gå in och investera än för ett halvår sedan när alla var på drygt halvår sedan när alla var på gott humör och nu Warren Buffett, vi har ju mycket mycket investerat i Berkshire Hathaway som ju har varit en av de rikaste i världen och många betecknar honom som den duktigaste investeraren i världen. Han brukar ju säga det att man ska helst investera när ingen annan vill, när det är hemskt nervöst på marknaderna och om man vill sälja så ska man ju hellre sälja då när alla är på gott humör. Priserna är bättre. Så får vi se då om man har gjort det denna gången också. Ja. Men vi ser, jag såg ju också, eller du visste oss en slide här på geografisk fördelning på dessa sällskapen du investerar i, eller som underliggande, så är det ju mesteparten i USA. Och det sa du också i starten här. Och så är det en del i England. Eller i pund då. Och det betyder ju att ja, vad sker egentligen i England med Brexit? Alltså vad ja, är det bra fortsatt? London är fortfarande ett finansiellt centrum trots allt faktiskt. Alla har inte särskilt många har flyttat till Tyskland eller så. Så att sen har ju våra innehav då investeringar i många länder, ofta i Europa och USA. Men visst, det har ju påverkat utvecklingen med Brexit och pundet har inte gått så särskilt starkt. Så min förhoppning är ju att allt det där ligger i aktiekurserna och att det kommer bli lite bättre framöver. Ja, det är ju mycket som sker där akkurat nu. Så kanske de får rota sig lite politiskt också efterhvert. Vi får se, de kanske kommer tillbaka till Europeiska unionen en vacker dag. Ja, det är väl lika utänkligt. Vi har fått ett annat spørsmål, lite en annan karaktär igen som handlar om, ska jag se om jag klarar få upp applikationen så jag får sätta ordentligt, men i vart fall minstebelopp, alltså ingångsbiljetten är väl lite för hög för småsparare i står det här på ska vi se, nå ska jag ta så bytte så att man ser lite bättre skärm här. Men det är ett spørsmål som nå ble det lite rot här. Hvis du bara håller linjen 2 sekunder. Ska vi se. Vi fick ju ett spørsmål om detta med omkostninger och investeringar i alltså är det dyrt att gå in och investera i ett slikt fond som deres siden man investerar i private equity eller är det väldigt mycket dyrare än ellers? Ja,
Vår fond är ju inte dyrare, utan den är ganska normal med vår lilla avgift. Men sen är det ju lite högre avgifter kan man säga för private equity-bolagen som de behöver för att för sin personal att arbeta som aktiva ägare. Där de kanske sätta in hela team som ska stötta bolaget som de har investerat i. Vi har ju sett sedan 1970-talet att det blir plus ändå när man tittar på nettoavkastningen. Trots att det är lite dyrare att vara en aktiv ägare som de här riskkapitalbolagen är jämfört med att en indexfond eller något där man aldrig inte gör någonting. Nej. Men nettosiffrorna är ju alltid det vi tittar på. Och de har ju varit fantastiska. Sen har vi ju en hyfsad andel där vi är delägare i fondbolagen, så då har vi faktiskt glädje av att det är lite avgifter. Nettopp. Så når også selskapene som dere investerer i gjør det bra avkastningsmessig, så blir det jo også profitt tilbake til dere som deleiere i det selskapet igjen, ja. Så. Yes. Ja, men det er jo bra. Og det du sier egentlig, du sa jo noe i starten også om at dette er jo veldig populært å gå inn i disse selskapene. Vi har jo i Norge så har det jo vært mange som har snakket om Berkshire Hathaway og Ja. være med på denne reisen. Er det slik at i deres fond at veldig stor andel er i Berkshire, eller er det jevnt fordelt mellom disse selskapene? Ja, Fondene. det blir ju alltid att vi måste sprida riskerna. Vi har kanske 5% av vårt förvaltade kapital i Berkshire Hathaway och 7-8% i KKR och Blackstone som vi bedömer passar ännu lite bättre in i den här profilen. Nettopp. Du har ikke nevnt noe med ARK. Er det Eller, men nå ga jo de børsnoterte selskaper i stor grad, men hvordan ser man på et sånt type selskap i forhold til det dere har investert i? Ja, man får hela tiden göra en analys på bolagen och det är ungefär 300 totalt som vi har möjlighet att investera i och Nettopp. det som gäller, det kanske jag inte var så tydlig med, är att man har merparten av sina investeringar i onoterade företag. Och sen att man fungerar som en aktiv ägare. Och sen tittar vi på att man helst under flera, att man länge har visat hur man adderar värde, gör någon typ av värdeskapande som aktiv ägare. Sen är det varje bolag som vi måste analysera och försöka bedöma. Vi råkar inte ha ARK i portföljen. Nei, der har det jo vært mye støy, kan man jo si. Så. Men jeg skulle til å si også, det et spørsmål, liksom, hva anbefalt investeringshorisont i et fond som deres, dette PE-fondet deres? Vi, precis som många investerare som har hållit på ett tag, kan aldrig uttala oss om hur det kommer att gå på kort sikt. Däremot på lång sikt så bedömer vi och många att aktier, att vara genom aktier delägare i duktiga företag är förmodligen det bästa stället att ha sina pengar. Det är klart man kan ha fastigheter också, helst med då lite belåning så man får någon typ av hävstång. Men att ha aktier i duktiga bolag via en fond eller direkt, det tycker vi är klokt. Men horisonten, ja helst så ska man ju ha en ganska långsiktig horisont. Nu tror jag personligen att när det lugnar ner sig lite på marknaderna så kommer vi få en fin utveckling, men det är ju ingen som vet Nei. hur det går på kort sikt. Nei, det er det. Vi sier jo alltid, i hvert fall i Norge, så anbefalingen at man skal helst være, hvis du i aksjemarkedet, at du helst over 3 eller 5 år i minimum, fordi det vil være store svingninger på kort sikt, og du klarer liksom aldri å time det ordentlig. Men ofta så är det ganska många som inte kommer att behöva använda så mycket av pengarna, utan egentligen så är mycket pensionspengar och så på väldigt lång sikt. Det är ju ofta bara en liten del som man behöver använda till att konsumera.
Nettopp. Og det er vel det de fleste gjør også. Spare på lang sikt, og så blir det egentlig bare større verdier over tid. Er det noe annet du tenker, Tom, som vi burde ha med oss fra dagen i dag? At noe du ønsker å minne folk om når det gjelder investeringer i et sånt type fond som deres? Nej, det är det nog egentligen inte. Vi tycker att det är väldigt positivt att du har fått vara med och berätta lite grann. Och det är inte alla som känner till oss så väl, men däremot så är ju våra innehav oerhört välkända. Så att genom oss så når man de här fantastiska bolagen som i många, många år har gjort aktieägarna och andelsägarna glada. Så er det jo litt enklere å gå noen ganger i et bredt fond eller et fond som investerer innenfor en sektor, sånn som du gjør, enn å gå og plukke disse selskapene selv og følge opp. Og ikke minst også når det er på tvers av landegrenser. Så fond er veldig kjekt for de fleste. Nei, men vet du hva, Tom, jeg lurer på om vi skal runde av der. Og så takker jeg så mye for følget i dag. Og så kan jo de som er mer nysgjerrig på hva Tom her investerer i Carnegie-fonder, så kan man jo gå inn på Carnegie-fonders nettside. Vi skal ta lenken til dette med, sammen med opptaket. Og så deler vi veldig gjerne presentasjonen din på våre nettsider også, slik at man kan se på det i ro og mak etterpå. Men tusen Toppen. hjertelig takk for at du ble med så tidlig på morgenen fra USA. Og jeg håper jo at vi ser mer til deg gjennom Aksje Norge senere. Toppen. Takk så mye. Ha en fin dag. Hei, hei. Hei.